Ja, nej, men det var inte farligt faktiskt. Det var ju inte det. Utan du sa ju bara, ja, jag råkar skriva A här. Sånt händer ju hela tiden. Och grejen är att det är ingen idé att göra om det, för man är så trött. Så här dags, det blir annat skärde. Utan det får vi i så fall ta om det någon annan. Men jag tycker inte sånt är väsentligt, utan det är väsentligt.